när vi går upp till bilarna och tar utrustningen, fått av det mesta som tur är, så trillar jag ihop och har ett hjärtstopp. Han kommer och ropar, det är en man som har fallit ihop, vi behöver en hjärtstartare. Och jag springer iväg och de andra tar med sig hjärtstartaren. Och när jag kommer fram så har man påbörjat HLR. Och jag hjälper till där för de är ganska trötta. Och precis kort efter kommer hjärtstartaren. När Urban Nilsson från Halmstad föll ihop i hamnen i Grötvik satt frivilliga sjöräddare i närheten och hade knopskola på stationens båt. En bit bort befann sig Magnus Rydberg och tog ett kvällstopp med familjen. Magnus är också frivillig sjöräddare och han såg uppståndelsen på parkeringen och anslöt till sina kollegor för att hjälpa till. Sjöräddarkompisarna de har redan fått igång hjärtstartaren och satt på padsen direkt. Så jag gick med i teamet där och hjälpte till och vi fortsatte med HLR och fick hjälp av hjärtstartaren och den sköt ett par gånger. Sen var det så himla skönt att känna när vi efter jag skjutit någon gång där att jag kände puls till och med i handleden kraftigt. Och det var en sån här vändning i den här händelsen som kändes så där jätteskönt att nu finns det en chans att det kan gå bra. Nu utses de frivilliga i Grötvik till årets sjöräddare för insatsen där de räddade Urban Nilssons liv. Det är jätteroligt och det är roligt att Grötvik blir uppmärksammat. Men framförallt så är det ju en tacksamhet över att det här gick så bra som det gjorde. Det kan hända vem som helst. Det gäller att leva i nuet och försöka njuta av det man kan.